Jag heter Johan Walter och jobbar som logistikchef på Höganäs AB. Idag har vi invigning av vårt nya HCT-fordon, miljösmarta transporter på 74 ton. De här transporterna kommer rulla mellan Höganäs och Helsingborgs hamn. Förhoppningsvis kommer de rulla mellan 4 och 5 gånger om dagen med 2 container per gång. Vilket gör att vi på sikt ska kunna halvera våra transporter mellan Höganäs och Helsingborg. Bengt-Åke Fransson och jag är här ute på att visa upp mitt ekipage jag har här. Jag kommer att köra in till stan och släppa av de här 2 burkarna här på bilen i hamnen. I containrarna så är det järnpulver som jag kommer att köra här mellan Helsingborg och Höganäs. Jag märker inte av att det är så himla mycket last på bilen, det gör jag inte. Hon sköter ju allting automatiskt. Hon känner av hur mycket last det är och hon väljer vilken växel hon behöver ha då. Bilen är mycket skön att köra. Det är den bästa bilen jag har kört i företaget i alla fall. Jag har kört i yrket som lastbilschaufför har kört i 22 år. Ja, det är ju när man kommer i rondeller och man ska svänga, att man tar ut svängarna lite mer. I och med det är så långt ekipage. Vad tycker dina kollegor på åkeriet om att du får köra den här? Jag har inte hunnit prata med dem så mycket om det. De är väl kanske lite avundsjuka för att jag får köra detta ekipaget.